klarar det, då är det ju fantastiskt. Och klarar man det inte, ja, då hör man ju det också. Men man har sagt här från juryn att försök att hålla tillbaka era känslor för att ni stör ryttare. Det bryr man sig inte om. Michael Whittaker ska vi titta på nu. Det kan inte vara... Ja. Han hade 8 felpoäng i första omgången. Jag är lite förvånad över att han startar nu. Det har hänt någonting i själva startordningen. Jag får väl återkomma om det. England på fjärde plats efter första omgången. John Whittaker. Om jag ser rätt så är det inte John Whittaker utan det är Erik Nadé, en fransman. Vi får se, han är felfri i alla fall. Det är svårt att se från den här platsen jag har vem det egentligen är. Det är bara det att jag känner inte honom som John Whittaker. Utan, jo, det är han. Det är det. Det är ju Michael Whittaker. Det är Michael Whittaker. Och det är ju fantastiskt roligt. Där kommer engelska flaggor och talar om också att det är engelsk framgång här. Michael Whittaker, 0 fel. Han hade 8 fel i första omgången. Utomordentligt bra. Den yngre brodern till John som kommer sen. Här är det faktiskt så att England har gett, där är lagledaren till höger, Ronnie Massarella. Och det är en sån där enastående lagledare, en pappa till alla ryttarna. Och som verkligen förstår sig på det här och vet vilka han ska ta ut, vilken som ska bli reservryttare och så vidare. Så att Michael Whittaker har gjort att England är en stor konkurrent till silvermedaljen. Frågan är om det inte blir en strid här mellan bland annat Tyskland och England. Michael Whittaker. Där ser vi till vänster Ronnie Massarella.